Disclaimer. I följande program presenteras information om droger som kan vara illegala i delar av världen, inklusive Sverige. Jag vill härmed göra det tydligt att jag, Linus Borgström eller andra som arbetar med Folkpodden inte förespråkar användandet av såväl legala eller illegala droger. Jag vill även framföra en disclaimer och för personer som presenterar sig i programmet att deras åsikter får stå för dem själva och att jag, Linus Borgström eller andra som jobbar med Folkpodden inte nödvändigtvis delar dessa. I sin bok Symbole fondamentaux de la science sacrée skriver den franska filosofen René Guénon om en förlorad visdom och dess bevarande på följande vis. Vi lever i degenererade tider, i slutet av en lång cykel där spirituella sanningar har en tendens att falla i glömska. Där uråldriga centra för visdom är förstörda och visdomens väktare, likt det som vaktar den heliga graal, är krossade och utspridda. I sådana tider kan man finna den andliga sanningen i säkert förvar i form av folktro. Placera kunskapen som är hotad i en form av symbolisk kod, en folksaga, och ge den till folket. Det kommer att bevara den, utan att förstå dess sanna mening, endast med intresse för dess ytliga historia. I denna formen kommer de att bevara den och förmedla den till sina barn. När bättre tider kommer ska folket än en gång förstå koden och penetrera den symboliska förklädnaden för att nå den andliga sanningen som dolts. Han kallade den andliga kunskapen fåglarnas språk. Och vi kommer i detta program utforska detta språk, dess olika manifestationer i folktron och vilken mening det kan ha för oss här och nu. Välkommen till Folkpodden. Vad menar Guénon då med frasen fåglarnas språk? I sin essä med samma namn beskriver Carmen Blacker, brittisk forskare i japanska språk och föreläsare vid Cambridge University, hur fåglarnas språk är en formel som återkommer otaliga gånger i folktro över hela världen. Hon liknar med ett slags paradisiskt språk, en visdom från urminnes tider, bortglömd kunskap som skulle representera människan med en slags spegel i vilken vi skulle kunna skåda våra högre jag. Men folksagorna beskriver inte bara ett språk utan en slags shamanistisk ritual som sagornas huvudperson ofta råkar utföra utan att mena det. Detta till synes slumpmässiga skeende speglar vårt egna famlande i det proverbiala mörkret, vårt sökande i glömskan. Fåglarnas språk, som det återges i folksagorna, är troligtvis bara en liten del av den andliga sanning som Guénon talar om.
Men innan vi utforskar den större bilden ska vi ta en titt på några individuella historier som beskriver fenomenet. Vi börjar vår resa här hemma i Europa. Mellan 1812 och 1857 publicerade bröderna Jakob och Wilhelm Grimm 7 stycken verk av sagosamlingar innehållandes hundratals nedskrivna folksagor som tidigare förts vidare muntligen. Idag är det många forskare överens om att dessa folksagor speglar äldre historier, ett slags urmytologier som förts vidare från generation till generation och bildat arketyper som sedan lever kvar. Vi ska titta närmare på saga nummer 33, Die drei Sprachen, de tre språken, som i sig själv beskriver formen för sagan på ett utmärkt sätt och presenterar de återkommande arketyper som går att finna. Jag kommer att beskriva sagan och dess kontenta i korta drag. En fader sänder iväg sin son för att bli utbildad. Efter flera år återvänder sonen hem och förkunnar då att han lärt sig 3 språk. Fåglarnas, hundarnas och grodornas språk. Hans far blir vansinnig när han får höra att hans son slösat bort sin tid på detta viset och bannlyser honom från hemmet. Sonen börjar därpå resa runt i landet och tack vare sin kännedom om fåglarnas språk får han veta orsaken till en prinsessas mystiska sjukdom. Han använder sin kunskap för att bota henne. De gifter sig och lever lyckliga i alla sina dagar. En ganska enkel men väldigt, väldigt typisk europeisk saga kan man tycka. En som använder sig som sagt av flera arketyper som ni kommer att känna igen. I södra Japan beskriver Carmen Blacker en liknande historia. En fattig men ärlig och rättrogen gammal man räddar en fisk från att bli fångad och dödad. Det visar sig att fisken är Ryugo Otohime, drakkungens dotter, i en magisk förklädnad. För att visa sin tacksamhet bjuder drakkungen in den gamla mannen till Ryugo, drakens undervattenspalats, och får där höra att kungen kommer att ge honom vad han än önskar sig. Budbäraren som lett mannen till Ryugo ber honom att inte önska sig guld, silver eller juveler utan att be om Kikimimi-skatten eller det hörande örats skatt. Denna skatt sägs kunna ge bäraren möjlighet att förstå fåglarnas språk. Den gamla mannen gör som budbäraren säger och ber om Kikimimi. Kungen tvekar men fullföljer sitt löfte. Kikimimin visar sig kunna ta olika former och i detta fallet i form av en hatt eller en mössa. När den gamle mannen bär huvudbonaden förstår han fåglarnas språk. När han kommer tillbaka till sitt hem tar han på sig mössan och lyssnar till vad sparvarna har att säga. Det säger att 2 av den lokala hövdingens döttrar har blivit mystiskt sjuka. Det berättar att anledningen till sjukdomen är att en orm har fastnat i husets virke när det byggdes och att den som följd lagt en förbannelse över en av flickorna. Fåglarna berättar också att allt som behövs är att frigöra ormen så ska flickan bli frisk igen. Den andra flickans sjukdom orsakades av en stubbe som även den byggts in i husgrunden och att om den skulle frigöras skulle även den andra flickan bli fri från sin sjukdom. Den gamle mannen ger sig av till den lokala hövdingens hus, hittar både ormen och stubben och frigör de båda, varpå båda flickorna genast tillfriskna. Mannen blir rikligt belönad och lever ut resten av sitt liv i mycket god ställning. Vi kan redan här se många intressanta liknelser i sagorna. Även om de japanska sagorna allt mer sällan slutar med att hjälten gifter sig med prinsessan jämfört med de europeiska motsvarigheterna. Fåglar, ormar, rättrogna män, prinsessor, kungar och förmågan att skåda dold kunskap och ibland framtiden förekommer i många av sagorna. Vi återvänder nu till Europa och Bröderna Grimms 17:e saga, Den vita ormen. Det var en gång en kung som var vida känd för sin extraordinära visdom. Han tycktes veta allt, har kännedom om framtida händelser och hemligheter som var dolda för alla andra. Men han hade en mycket märklig vana.
Varje dag efter sin lunch bad han sin mest pålitliga undersåte att föra in en sista tallrik som var noggrant täckt med en duk. Ingen, inte ens undersåten, visste vad som fanns på tallriken, då kungen endast avlägsnade duken när alla lämnat rummet. En dag kunde inte undersåten hejda sin nyfikenhet, utan lyfte på duken för att se vad som fanns på tallriken och fick se en vit orm. En märklig känsla, en förmaning kom över honom att äta ormen. Han skar av en liten bit av ormen och svalde den. Med omedelbar verkan kunde han höra märkliga läten utanför fönstren och insåg snart att det var sparvarna som talade. Han kunde förstå deras språk och han förstod nu att ätandet av den vita ormen hade gett honom makten att förstå just fåglarnas språk. Den ganska långa sagan fortsätter sedan att beskriva den forna undersåtens äventyr där han söker lyckan och använder sin nyfunna kraft för att hjälpa tre fiskar, en myrkonung och tre korpar som visar sin tacksamhet genom att bana väg för den nyblivna hjälten att gifta sig med den vise kungens dotter. Vi ser än en gång samma arketyper. Den ödmjuka hjälten eller undersåten som får kraften att förstå fåglarnas språk genom att äta en vit orm. Att han gör detta i någon annan ställe varpå han genom denna kunskapen kan gifta sig med prinsessan eller finna skatten. Men vi finner även dessa formler representerade i nordiska och keltiska hjältekväden. På Irland talas det om hjälten Finn, son av Cumail. Finn vandrade genom Irland när han en dag närmade sig floden Boyne och fick se en gammal man fiska där. Den gamle mannen hade kommit till floden 7 år i rad med hopp om att fånga en av de magiska kunskapernas laxar som simmade i floden. Dessa laxar hade en gång för länge sedan ätit nötter från 9 magiska hasselträd som fallit ned i brunnen vid flodens källa och därmed erhållit deras kunskap. Den gamle mannen hoppades att han, genom att äta en av dessa laxar, får ta del av deras kunskap, men än hade han inte fått napp. Finn blev mannens tjänare och väldigt snart fångade han en av de fantastiska fiskarna, fast Finn själv inte hade någon kännedom om dess magiska egenskaper. Den gamle mannen sa åt Finn att koka fisken, men han fick inte under några omständigheter äta den. Men då Finn kokade laxen råkade han doppa tummen i buljongen och stoppade den så i munnen. Omedelbart fylldes han av alltings kunskap, däribland även kunskapen om fåglarnas språk. Finn skulle senare bli känd som en av Irlands största hjältar, men den gamla mannen aldrig fick ta del av laxens magiska egenskaper. Även i skotska höglandet återfinns liknande motiv, nedtecknade av J.F. Campbell på 1860-talet. En herde vid namn Farquhar drev sina kreatur från Skottland till England med en stav av hasselträd i sin hand. På vägen mötte han en doktor som det snart visade sig vara synsk och en magiker. Doktorn sa åt Farquhar att återvända till hasselträdet från vilken han skurit sin stav och där skulle han vänta tills 7 ormar kravlat upp från dess rötter. Han skulle låta de första 6 passera men fånga den 7:e och föra den till doktorn. Herden gjorde som han blivit ombedd. De första 6 ormarna var bruna, men den 7:e var vit. Han förde den till doktorn och tillsammans gjorde upp en eld och kokte ormen. Men av en olyckshändelse doppade herden sitt finger i grytan, brände sig och stoppade det sedan i munnen. Genast fylldes han av alltings kunskap och även den som fåglarnas språk med den stackars doktorn. Likt den gamla mannen som fiskat i floden Boyne aldrig fick ta del av magin. Det var istället herden Farquhar som blev en framgångsrik doktor och en vis man. Men det är i vår fornordiska och germanska sagoskatt vi finner en av de mest kända hjältarna, vars öde styrts av fåglarnas språk, nämligen Sigurd Fafnesbane. Denna saga som ligger till grund för otaliga andra sagor och verk, inklusive Wagners opera Ring der Nibelung och Tolkiens Bilbo, berättar hur hjälten Sigurd besegrar draken Fafner på Gnitaheden. Efter att ha stuckit draken med sitt svärd, varpå den stora skattebeskyddaren slutligen dör.
skär Sigurd ut drakens hjärta för att tillaga det på elden. Dvärgen Regin, som varit försvunnen under slaget mot Fafnir, återvänder bak Sigurds rygg. Sigurd, hungrig efter slaget, bestämmer sig för att känna på det blodiga hjärtat vid elden för att se om det är färdiglaget, varpå han bränner sig och stoppar således fingret i munnen. Han hör genast fåglarlåt, fåglarnas språk, varpå 7 stycken mesar som befinner sig i närheten beskriver för honom hur Regin planerar att förråda honom. Sigurd skiljer Regins huvud från kroppen och förtär även hans hjärta tillsammans med Fafners. Fåglarna fortsätter att förtälja hur Sigurd ska rida i Fafners spår och där finna en hornklädd mö, en prinsessa. Återigen ser vi samma motiv som i de andra sagorna, som alla tycks peka på ett äldre urmotiv, ett gemensamt ursprung någonstans i urminnes tider. Men var kan vi då härleda detta gemensamma ursprung? Var kommer de vita ormarna ifrån? Var kommer fåglarnas språk? Vem har upplevt detta så länge sedan att det sedan nedtecknas i sagor och beskrivits som en positiv och men stundtals slumpmässig föreställning? Kanske har det sina rötter i uråldrig shamanism och användandet av medvetande förändrade växter som ayahuasca och flygsvampen Amanita muscaria. I sin bok Otherworlds beskriver David Luke de upplevelser han själv och tusentals andra haft under preparatens influenser. Han beskriver möten med just ormar som talar till honom och lär ut hemligheter som ingen människa känner till. Han får uppleva världen bakom kulisserna, där allt tycks ha en gemensam källa trots att den fysiska manifestationen tar olika uttryck. Den aktiva ingrediensen hos flera av dessa växterna har upptäckts vara den vi känner idag som DMT, och forskningen gällande detta ämne som finns naturligt förekommande i kroppen och med i mikroskopiska doser är fortfarande i sin linda. Författaren Graham Hancock, som själv utforskat användandet av dessa preparat, beskriver själv i en intervju hur han ser på sambandet mellan mystikerns och shamanens användande av preparat för att få kontakt med makter som existerar i en annan verklighet, ofta beskriven som verkligare än verklig. Han beskriver även hur det är en resa som ej ska göras lättvindigt. Ayahuasca journey is a complex and difficult process. First off, there's the physical effects. Ayahuasca is a beverage. It's a brew, and it tastes absolutely disgusting. It is hard to imagine a more horrific and unpleasant taste. And you have to brace yourself physically and mentally before pouring this beverage down your throat. I certainly do. It's very, very, very hard work. Secondly, within about half an hour to an hour of drinking the brew, most of us start to feel pretty ill. You're vomiting, you have diarrhea. It's a most uncomfortable ordeal that you have to go through before the powerful visionary effects to begin to take place. And those visionary effects typically have two levels. One of them concerns what you might call personal development. You know, in the Amazon, they believe that there is an intelligent spirit that lies behind ayahuasca. They don't think they're dealing with just plants, and who are we to say they're wrong? The shamans believe that an intelligent entity, a spirit being, lies behind the ayahuasca beverage, and that she, and they always regard her as a female presence, that her business is the planet and the betterment of human beings. Strange idea, huh? But this is what they believe in the Amazon, and they know a damn sight more about it than we do. Well, one of the ways this works is that ayahuasca will typically show you your own life in an extremely clear and unconfused way.
You know, normally we protect our own behavior with all sorts of little personal explanations and reasons for why we behave in the way that we do. Ayahuasca will show you absolutely clearly and honestly really why you behaved in the way that you did. Sometimes you may have been mean or harsh to another person and pass that off as absolutely the right thing to do under the circumstances. Ayahuasca will show you it was the wrong thing to do. It will show you that anger and ego and arrogance and pride in your own personality are not serving you and are not helpful. And it will keep teaching you these lessons again and again and again, showing you starkly and honestly how you are until you start fixing your behavior and improve the way that you function in the world and work hard to become a less toxic and more positive person. Ayahuasca has done this for me, and it's done it for countless other people who I know. It's a mystery, but there it is. It puts you through that psychological process where you actually start examining your own life and asking questions about the way you behave. The second thing that ayahuasca does is take you on a journey into parallel realms. Now, of course, many scientists would say this is just brain candy. This is just an illusion of your own brain, disturbed brain chemistry. I don't agree with those scientists. I can't prove they're wrong, but when I look at the burden of evidence, and particularly of the huge body of knowledge that shamanistic cultures have brought together on the use of visionary plants, I'm inclined to believe that they're right, and that the reality is much more complicated than we imagine, and that we are surrounded all the time by a vast, invisible reality, normally invisible to our senses. And what I've found, and many others report this with ayahuasca, is that it seems to retune the receiver wavelength of the brain and allow those normal, invisible realms to become visible for a brief period. So it connects us to a much wider reality. This can be deeply disturbing, but also incredibly nourishing, to realize that we are not just this finite little dot, that we're part of a much huger and wider and awe-inspiring reality. And the third thing that happens with ayahuasca, and it's very curious, is that if you have some aspect of your life that's creative, could be writing poetry, could be painting, ayahuasca again and again will enhance that. All over the world now, we're seeing incredible visionary art produced by people who've been inspired by ayahuasca. Now, this is not news to the shamans in the Amazon, because they create incredible visionary art and have done for thousands of years, documenting their ayahuasca journeys. But it's happening in the West now. I'm thinking of people like Alex Gray, Bob Vinosa, Martina Hoffman, who have brought into being incredible works of art inspired by their ayahuasca experiences. It seems to enhance certain aspects of human creativity. All of these things are available to us should we choose to drink ayahuasca. We do not have to drink ayahuasca. It's a personal choice. I would like to live in a society where that personal choice can be made free of fear, free of ideology, free of propaganda, simply a decision that an adult makes about his or her own life. Kan DMT, ayahuasca, flygsvamp eller intagandet av opioidinducerat mjöd, som vi vet används i många delar av världen där indoeuropeer dragit fram, vara roten till Sigurds drakblod? Kan shamanens resor genom sitt inre beskriva ett möte med den vilande kunskap vi alla bär inom oss? Shamanens resa är inte utan faror, precis som våra hjältar i sagorna som ofta får möta motstånd. Men kan det förklara våra nordiska förfäders kontakt med det övernaturliga? Det är absolut en möjlighet.
även om de växter som nämnts ovan inte nödvändigtvis var det som används här. Det är en vanlig tro idag att just de psykoaktiva drogerna, preparaten och växterna som fått uppsving igen de senaste 10 åren ligger till grund för många av folktrons mer esoteriska ämnen. Men kanske var det så att historieberättarna helt enkelt ville att människan skulle ta sig tiden till att komma i takt med naturen, att lyssna på fåglarna, att se vad som växer framför dig, att lära känna allting runt omkring dig och att inte vandra i blindo. Detta är en långt mer trolig anledning till sagorna och en långt mer trolig rot, även om den mer metafysiska aspekten är helt klart intressant. Men det finns andra sätt att få kontakt med väsen och makter och att förändra sättet som man upplever världen på. Genom meditation och disciplin har Skandinavier under årtusenden skådat framtiden, botat sjukdomar och till och med, sägs det i folktron, rest de döda från graven. I kommande avsnitt kommer vi att undersöka några väldigt specifika fall där allmogens förundran inför det övernaturliga manifesterat sig i en slags lokal prästklass. Den kloka gubben, eller den kloka käringen. En relik från hedentid och hur arvet från dessa människor lever kvar än idag.